Vi står inför ett ganska komplicerat år. Vi har en konjunktur som viker, en arbetsmarknad som försvagas och vi har en synnerligen komplicerad riskbild. Men vi är ändå försiktigt optimistiska till riskfyllda tillgångar som aktier. Och den huvudsakliga anledningen till det är att vi tror att inflationen kommer att fortsätta att mattas av. Och att räntorna kommer att sänkas, inte bara i Sverige utan i hela världen. Och vi tycker därför att det var extra roligt att se att det är ganska stora delar av världen som faktiskt har en liten ökad optimism i en opinionsundersökning. Men att konjunkturen är svag, det vet vi. Vi är inne i en lågkonjunktur. Det försämrades under hela hösten och här under vintern så tror vi att någonstans att vi bottnar ut. Exakt vad, vilket kvartal som blir det lägsta är svårt, för det kommer vara ganska slagigt på grund av baseffekter. Men vi tror samtidigt att under loppet av 2024 så kommer vi få se en försiktig återhämtning som byggs på lite grann, och under slutet av året så kommer det stärkas, och framförallt in i 2025 så tror vi att konjunkturen växlar upp och tillväxten blir förhållandevis god. Men det är inte så att det syns i hela ekonomin. Till exempel så kommer investeringarna fortsatt vara ganska svaga. Nettoexporten, som var en stark bidragande och positiv orsak förra året, kommer mattas av i och med att världskonjunkturen viker av lite grann. Men offentlig konsumtion bidrar positivt, och vi kommer kanske också få se lite positivt bidrag från privatkonsumtionen, åtminstone mot slutet av året. Att arbetsmarknaden försvagas, trots att vi då kanske har en liten försiktig återhämtning under året, det tror vi fortfarande är sant. Arbetslösheten ökade från 7,5% upp mot 8% under förra året, och vi tror att den trenden kommer fortsätta under hela 2024. Men även här så är det lite tudelat. Vissa delar av ekonomin går betydligt bättre. Och här ser vi till exempel delar av tillverkningsindustrin, inte minst den som är kopplad till grön omställning, växer på ganska bra. Offentlig sektor påverkas inte lika mycket av konjunkturavmattningen som andra delar som bygg, industri, handel, som tenderar att påverkas ganska ordentligt när konjunkturen mattas av. En annan del av arbetsmarknaden, det är ju sysselsättningsgraden, som har varit en starkt positiv kraft under flera år. Inte minst i det att allt fler utrikesfödda har kommit in på arbetsmarknaden. Vi såg i slutet på året hur den planade ut, men vi tror inte att den kommer försvagas så jättemycket. Men att Sverige ligger kvar på en väldigt hög nivå av sysselsättning är ju fortsatt något som är väldigt positivt. Men vi har också en ganska komplicerad omvärld, en riskbild som under förra året dominerades, förutom då inflation och räntor, men också av väldigt mycket geopolitik. Och ser man på de här olika riskrapporter och riskbedömningar som görs, inte minst då i Davos görs det igen varje år, där man frågar de deltagarna vad de tror kommer bli de största riskerna. Så är listan ganska lång, och den tenderar att toppas av sånt som var problem under föregående år. Så det är inte nödvändigtvis så att det som är högst på listan kommer vara det som kommer vara det största problemet just i år. Utan det brukar faktiskt vara så att det är någonting oväntat som dyker upp, som vi inte har räknat med, som är det som påverkar åtminstone marknaden och ekonomin mest. Vi är fortsatt bekymrade över geopolitiken, men kanske i ännu högre utsträckning så tror vi att politiska valen kommer påverka marknaden mycket. Vi har ju ett supervalår med nästan hälften av världens befolkning som har gått till val. Och en komplicerande faktor där, det är att vi har en oro för desinformation och falsk information ska sprida sig. Kanske då i synnerhet via nya teknologiska plattformar och AI. Och här håller vi med de här listorna som placerar den här oron ganska högt, men då i kombination med valet. Och det är ju framförallt det amerikanska valet där kanske den här oron är störst, och också det valet som kommer få störst påverkan på världsekonomin och marknaderna givet USAs dominerande ställning. Så det finns mycket att oroa sig för, men som jag nämnde inledningsvis så tror vi samtidigt att inflationen kommer att fortsätta att mattas av, och att det kommer leda till att centralbankerna världen över kommer börja sänka räntan, och kanske till och med kommer sänka räntorna en hel del. Nu har ju marknaden i stor utsträckning redan diskonterat detta, och det finns härmed en risk för kortsiktig besvikelse när räntesänkningen kanske inte kommer lika snabbt som marknaden tror, att det blir fullt så många räntesänkningar som marknaden har prisat in. Men det här är ändå en positiv kraft som kommer hjälpa till
att stabilisera marknaden och kanske till och med ge ett viss uppåtlyft för riskfyllda tillgångar som aktier. Och som jag nämnde så har vi en försiktigt optimistisk syn på marknaden för det här året som helhet.